Jag bara gillar den här servern mer och mer. Nej, jag gillar också den här servern mer och mer. Det kanske är för att han så här befriendar oss liksom. Känns det du kan ha mycket middag. Är det så här det känns att typ gå på klubben när man är celebrity och får skumpa typ helt över sig? Jag känner mig omtyckt. De är väldigt trevliga mot typ alla förutom de som spammar och dumma. De är inte heller trevliga mot. De är trevliga mot alla YouTube-stjärnor. Nej, men de är trevliga mot alla som inte är dumma. För de har aldrig så många inne. Det är liksom lite Geek Open. Man kan vara trevlig för att det är liksom aldrig så många inne. Fast vi brukar ha fler inne nu än vad de brukar. Vår server är större än dem. Nej, det var fel. Den är rätt. Nej, vad fel. Dan har också randut. Hi Dan. Stämsa din jävel. Den här låten passar så bra på det här spelet. What the? Vadå? Han fick ut en, alltså ni fick stora rutor, men han fick ut en gubbe ut i en ruta. Ja, men han hade väl en power-up. Aha, okej, så han kunde bygga en egen. Typ, alltså bygga en egen platta liksom. Det måste ha varit. Ja, jag kunde bygga egen platta och sånt. Ja, okej. Det är ju fan grymt. Och mitt hjärta bultar nu, jag vill vinna det här. Nej, inte den här färgen. Är det den här färgen? Nej, det är det inte. Åh. Det här var jättekul. More than ever, our work is never over. Det är också lite jobbigt. Det kommer lagga jättemycket mer när man startar nu. Bara för att nu kommer 25 pers samtidigt komma in. Ja. Vilket kör vi? 7. För där var lite folk redan. 7? Och så röstar jag på You're the one that I want med Grease. Oh my god. Fjärde raden. 1, 2, 3, 4, 5, 6 skivor. Fjärde raden, 6 skivor. Successful vote. Jag måste ha den. You better shape up. Cause I need a man. And my heart is set on you. Oh my god, the one that I want. Det är så här, liksom precis om du, det är det du ska säga liksom, inte att det är namn. The one that I want. Nej, vad är det han röstar på? The one I want. You just love this song. Jag är glad att det inte är facecam nu, för jag är så här, hoppar runt och bara. Du skulle haft facecam. Nej, usch. Det är det folk vill se. Låt som sitter och klämmer ut en korv när hon snackar. Men nu är det jobbigt, för nu får man inte höra hela låten ju. I'm multiplying and I'm losing control. Marcus är lite nanny. Jag har varit nanny hela den här livestreamen. Fine. Och det är en power up. Jag vågar fan inte satsa på en power up nu. Man tar ju den när man står. Så man ska vara vid ett block som har den. Mm. Det är ju typ det. You.
Hej Evelyn. Hej Mark. Hej. Mark. Honey. Stem side. You are the one. Ooh, yay. Hallå, jag ramlade. Oh my god. The one I need. Oh yes indeed. Oh. Upp. Nu kommer jag dö. Oh, det var när. Nej. Vilken hoppas är det? Det är den här. Åh, det var den. Jag hatar Clay, det är fel färg. Ja. Det är liksom inte, det ser inte ut som den färgen det ska vara de flesta liksom. Det ser ut som stained glass. Oh, shit, nej! Du lagar till där. Nej, Marcus. Nu är klockan 23 och jävlar, den är ganska mycket. Nej, jag kan inte ta på den, jag vill vinna! Banana Hunter crazy. Ha, vänta, var det typ ettan och tvåan vi körde med? Ettan och tvåan? Aha, hon hade ju 17 000 poäng och han har ju 21 000. Det kanske vi gjorde. Vi bara där kör våra bästa. Vi går in i det första tycker jag. Åh oh, shit. Den första? Ja, fast nu är det... Ja, du klickar bara på någon låt. Andrew selfie. Jag klickar på price tag, jag hatar den. Ja, den har redan startat, jag har inte kommit in i spelet än. Jaha, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, nu kom jag in. Oh! Oh shit, precis. En gång händer det så för mig, jag bara, men jag går in i någon som... Den här. Det är typ enda anledningen att jag går in i någon där det inte är, vad heter det? Så här startat. Eller där det precis ska starta. Ja. Eller vänta. Där är noll personer. Jag är så svårt att tänka när den här låten är. Jag kan inte höra låten. Oh, vad glad, det är selfie. Är det selfie? Ja. Hon bara... Let me take a selfie. Nej, det är inte ens den låt. Den låt jag sjungde på var dock bättre. Ja, just det är den han låter så jävla med sig just i texten. Men själva liksom melodin är okej. Alltså AKA da bla da bla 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 bla. Så liksom snackar han. I'm a gangsta. Nej, det är inte. But first, let me take a selfie. Gul, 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 gul. Mina ögon börjar skela så jag kan inte se riktigt. Jag börjar bli värsta trött som fan. Eller börjar dina ögon skela? Det kanske inte betyder att du är trött då. Jo, mina ögon skelar när jag är trött. Jaha, okej. Okay. Typ enda anledningen till min optiker sa att jag kanske behöver glasögon. Hon sa att jag fick välja om jag vill ha glasögon eller inte. För att min syn är tillräckligt bra för att vara utan. Du har tappat 100 tittare. Du borde börja spela på 90 EQ. Jag har inte bara tappat 100, jag har tappat 1000. Så jag var här sist du. Eller sen en och en halv timme tillbaka eller någonting så har jag tappat typ kanske 800. Den här. Nej, det var inte. Jag klarade mig. Oh my god, jag klarade mig. Ja väl. Det fanns, ja, jag dog. Ska vi dra detta som vårt sista? Vad betyder det att vi inte ska spela mer? Vi går in på någon annan server eller 90EQ igen. Vi går in på någon annan server. De har börjat tröttna också om de har gått. Vi går in på 90EQ Open. Det är typ ingen där. Nej, kan vi göra. Vad fint det. De har ändå tappat 100 på sin server. Ja. Ja, just det, jag har en uppochnervänd.
Nej, det är någon som har, det är någon som har en gris som heter Döda Tapes. Har de en gris som heter Döda Tapes? Mäh! Nej. Nej, min minitång. Den här tycker jag är jävla grym. Oh shit, shit, jag råkar trycka på knappen och flyga över till. Åh, en liten parkbänk. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing's changed at all? Jag vill fortfarande testa, Marcus, att donera och se om jag donerar typ så här 10 spänn som han. Ja. Och så donerar jag 10 spänn 8 gånger. Om jag kommer fylla med mitt ansikte eller om det bara kommer plussas på den här skylten. För jag vill fylla den här med mitt ansikte bara. Vilken skylt är det där borta? Sitter du på ett får som är på ny? Ja, tyst. Hade inte varit hur kul som helst. Ja, vad awesome att de har det så här. Jag tror du kommer fylla. Men eller hur? Jag borde göra det. Ska jag testa? Men jag tror att 10 kan man väl inte ens donera dock. Jo, jag har sett en kille som donerar 2. Ofta? Mm. Jag borde göra det. Har drömt om dig. People all over. Det var här vart också en sån här, ja. Men de som har stå exakt i mitten, det är ju jobbigt. Den borde de ha högre upp i så fall. Vad är det för någonting? Just den här regelgrejen. Man måste stå exakt i mitten om man ska kunna läsa det. Mm. Det är lite det är det smurre. Så fixar det. Den här ser ingenting på sig. Men det kommer att lagra. Men den här tycker jag är riktigt snygg. Jag tog bort mitt pet. Mitt marrelpet. Ja, vi har massa grejer i inventoryn, ja. Åh, vad min sko. Är det där min... du? Ah, nu kan vi göra så här. Det här är ju skitbra. De har ju börjat komma någonstans nu. Vad då? De här grejerna och sånt. Ah, ja. Det är ju riktigt coolt. Ska vi spela Skyblock? Där välj lobby. Det finns 2. Vi spelar survival games. Djur, jag vill... Fladdermus, pet, kyckling. Okej. Här långt inne. Sen är det visa eller dull spelare. Den är skitbra. Mm. Marcus. Vänta, kan jag... Ja, jag kan klicka på just specifika spelare. What? Visa alla spelare, dull i alla spelare. Här. Okej, men det är fan bra att man kan klicka bort just specifika också. Mm. Grejen är att... Loggar någon in ny in så kommer de inte döljas. Aha, då måste du dölja alltså. Sen igen. Ja, ah, okej. Okay. Men då kan man... Ja, man kan då. Det är ju lite jobbigt med. Jag ser dig dock. Ja, men det är bara för att vi är i samma rank, va? Vart är du? Jaha, eller jo, det är nog så. Jag döljer ju spelarna, men det betyder inte att de inte ser mig. Jag döljer också alla spelare. Ändå ser du mig? Mm. Hej. Hej, jag kan inte se dig. Jag ser fram till dig. Jag tror du sa, jag ser fram emot dig. Okej. Den sista grejen här då. Vad är det? Donerar. Ja, de har direkt så här också. Mm. Ja, man donerar. Och jag klickar på så här. Kommer in i webbläsaren då? Please click on the link below. Och det går, okej. Okay. Ha, det är riktigt kul att de har det så. Vad fan, det är ett någorlunda bra tag jag var inne. Ska vi köra någonting? Vad vill du köra? Survival games. Survival Hunger Games. Där finns survival. Här finns ingenting här. Så var game stängt. Det verkar så. Det var inte så kul. Eller stängt och stängt. Alltså det finns ingenting här. Jag klicka på diamantsvärde för att komma till Hunger Games. Det är en svampstuvning. Men det var Hunger Games tänkt va? Nej, så var det games vill jag till. Men det är nere. Ja, det finns inte ens liksom en dörr. Eller de håller på att slå sönder här nu. Du vill komma in.
Det kanske de borde fixa. Ja, nu får vi ha fest här inne. För alla som kan TP-a sig in hit. Ja. Men alla kan väl komma åt den här servergrejen? Väldigt server. Oj, klickar man på color match så dog man. Jag respawnade utan min kompass och mina grejer. Om du klickar på spana. Nej, jag dog inte vid color match. Fast jag förlorade alla mina grejer. Förutom kompassen. Alltså jag ramlade ner och dog och sen så nu har jag ingenting. Vi går in på color match arena 1. Arena 1. Okej. Okay. Nu kommer det vara så här liksom. Vi kommer komma in här och bara. Usch, vad dåligt det är. Just eftersom vi har kört jävla grejen här. Hur länge Vi bara, nej vi slutar spela Music Block så vi spelar Color Match istället. Aj, kan man slåss? Varför förlorade jag liv? Du är full för en liten annan. Och man kan inte springa ju. Jo. Jag kunde inte springa. Men nu är du där borta. Oh. Den bugs alltså. Det finns lite bugs här. Lite och lite. Det är ganska mycket. Nu kan jag inte ta bort spjärna igen. Eller kan man bara göra det här ute kanske? Det är jävligt jobbigt så vad man bara kan göra ute. Ja, man kan bara göra ut. Kan du gå på toa, skriver någon? Ja, det kan jag faktiskt göra nu. Jag behöver faktiskt gå på toa. Okej, men jag ställer mig här så länge och så kör vi igång en liten 30-sekunders reklam och så går jag på toa. Så jag kommer strax. Evelyn får vara jätteglad och snacka så länge. Kom strax. Men jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så trött snart alltså. Snart är jag trött. Jag är inte trött nu. Det måste vara det tråkigaste som är klar. Men ni får inte ha adblock. Ja, jag fick reklam! Vi kan kolla på Evelyn när hon sover. Ja, nej, jag tror inte det. Nej. Nu hör jag dörrar öppna och stänga sin Minecraft. Nej, det är bara den där skylten. Okej, det var inte lika läskigt. Vi lovade aldrig Roblox, utan det kommer en video med Roblox. Faktiskt. Imorgon, typ. Som jag ser fram emot, för att... Den är rolig. Jag själv vill se den. Kan man gå in i spawn? Nej. /spel. Nej. /hub. /home. Hepp. Hur lämnar man... Nej, jag tänker inte visa mig i kameran.
Oj, vad mycket folk det var. Oj, vad mycket folk det var. Här är någon som har en lipgubbe på alla sina huvuden. Okej. Okay. Jag kommer ställa mig här på sidan. Och sen vill jag att alla ska jaga mig, okej? Okay? Jag flyar lite. Okej, okay, jag flyar lite. Alla som ser mig. Jag är mot Hunger Games och parkour-hållet. Oh, där har någon byggt någonting. Så alla som ser mig. Gå och ställ er under mig. Och så ska ni jaga mig. Okej? Okay? Marcus är klar, men det spelar ingen roll. För ni ska jaga mig, okej? Okay? Ställ er under mig. What's going on here? Ja, sluta. Alla ska ställa sig... Marcus, du också. Ställ er under mig. Jag flyger här. Jag har ett får som är på ner. Vad är det? Okej? Okay? Och sen ska ni jaga mig. Är ni redo allihopa? Åh, vilken folk har ni så gulliga allihopa. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Jag vill ha så här en hel armé efter mig. Okej? Okay? Okej? Okay? Nu kör vi! Alla springer med! Jag ser inte vad... Jag springer mot Skyblock! Mot Sky... Nu springer jag mot Color Match! Där! Åh, oh, jävlar! Jag har folk efter mig! Jag ser ingenting själv! Men jag måste köra FM! Oj! Alla springer efter. Åh, kom igen. Alla springer efter. Nej, alla springer förbi mig. Vad är du? Allihopa, vi vänder åt andra hållet. Ni springer åt andra hållet. Spring efter mig. Ni springer ifrån mig. Varför springer ni ifrån mig? Jag vill se dig. De hör mig inte, alltså. Jag måste vänta typ så här 13 sekunder eller någonting sånt där. Okej. Okay. Alla som vänder. Det är bara en här. Det är två här som sa med mig. Alla, det kommer alla! Det är ett jävla får som springer efter på ner på. Vänta. Så. Spring efter mig! Nu är du snabba, Anna. Ja. Undrar om man kan gå upp i den här. Ska vi inte göra så att alla gör sina egna typ får och så rider alla samtidigt? Alla kan inte göra får. Kan man inte? Nej. Är det bara doneringar? Eller vad? Ja. Ja, okej. Okay. Ja. Just det, jag får tillbaka den där grejen nu, ser jag. Kan man inte göra någonting? Man kan bara gå upp. Och sen ingenting mer. Nej, nu har jag sagt ost. Ostmacka. Det är gott. Jag måste flyga upp och kolla, undersöka, inspektera. Man kan inte, det är bara för att så här, folk ska bara, jag vill komma upp dit. Hej, läs chatten. I natt kommer Build My Thing tillbaka. Ja, jag vet. Såg du inte det innan? Awesome. Åh, här är ett jättemysigt hus. Vem har byggt det här? Vem har byggt det här huset? Fattar du hur mycket polis vi skulle varit efter oss ifall vi gjorde så här en public fontän i verkligen? Det här är... Någon gång ska jag bara samla alla fans. Och sen bara i Göteborg. Och bara hoppa in i en fontän. Och börja simma uppåt i den. Då ska vi se hur många som hänger på. Jag tror inte det går att simma uppåt i en fontän i Göteborg. Om du hittar en sån fontän vill jag gärna vara med faktiskt. Tänkte den synen att... Alltså massor... Så här, liksom... det lär ju vara majoriteten barn då. Så det är så här, liksom massor barn... Bara direkt börjar plumsa i en liksom... Det är lite ungefär som när folk tar studenten i Stockholm. Ja. Och man hoppar ner i... fontänen och de har ju stängt av alla fontäner mitt i stan när de folk tar studenten. Det är så här, alla bara hjälps åt att bara simma.
Mm, man måste donera och ha GQ for the win. Vilken är det? Man måste donera 100 spänn. Mm. 100 spänn mot en bättre server, säger jag då. Mm. Det kunde tolkas på två sätt. Det är antingen att jag tycker att servern är redan dålig eller att men bara kan bli ännu bättre. Jag kunde tolka det på ett sätt är att du menar att det är lika bra att donera till en annan server. Aha. Och ett sätt var att det går till servern om att den kommer bli bättre ifall den donerar. Ja, det jag menar är att den kommer bli bättre. Ja, för jag tog det direkt som att gå till en annan server och bara så här liksom bara liksom okej. Den här servern blir bara bättre och bättre desto mer vi får donerat. Och den håller sig uppe på doneringar. Så om ni donerar så hjälper ni verkligen servern hålla sig vid liv. För att jag själv har inte råd att hålla uppe den här. Absolut inte. Så det är väldigt bra om ni donerar. Om ni känner att det finns en framtid i den här servern då vill ni donera. Jag vill inte att ni ska donera endast för att donera. Utan om ni vill hjälpa, det är då ni ska donera. Och det, ni kommer inte komma in på 90 EQ eller någonting även om ni donerar. Så det är liksom uteslutet. Om ni säger så. Men ni kommer vara inne på 90 EQ Open. Ja, ni kommer få ett bättre 90 EQ Open helt enkelt. Vilket är samma sak. Det finns fler folk att spela med på 90 EQ Open. Ja, här finns det många folk. Många folket. Många folket här. Här är en katt som heter Hej. Ah! Jävlar, många är det här nu. Men det går ju riktigt bra nu. Jag tycker de har improvat ganska mycket sen jag var sist här. Man kan välja lobby och allt. Och nu laggar det inte när man är flera inne på servern. Kan jag ens lagga? Eller jag menar, kan jag ens välja lobby för att jag kan inte välja den? Kanske är för att jag är admin liksom. Jag kan ju få ta mig vad fan som helst. Vad tycker du vi ska göra den sista halvtimmen nu? Är det en halvtimme kvar? Mm. Vi ska kolla på Lilo Stitch. Ja, jag ser. Ja, ja fan, jag blir så sugen på att kolla på den nu. Om man donerar 1 miljon, man kommer ändå inte in på 90 EQ. Men däremot jag kan man nog köpa hela den här servern. Ja, alltså jag skulle sagt, om ni donerar 1 miljon, då skulle nog, alltså de som höll den här, alltså smurrar dem som håller den här servern, de skulle nog gjort den här servern, alltså anlitat folk att koda plugin så gör den här servern så jäkla bra den går att göra. Typ. Alltså, hur de hade köpt alla servrar som ni... De hade frågat er, vilka servrar gillar ni? De hade köpt upp alla deras plugins och bara ändrat om dem med superbra koder och bara liksom gjort det här till den enda servern i princip. Ja, och de fick 1 miljon i budget. Liksom. Det skulle varit helt sjukt. Det lär inte hända dock, men... Har de tagit bort de här svampskutten? Svampskutten? Jag kan säga 3 ord på zeta. Zebra, senit och zink. Senito? Senit. Är det ett ord? Ja, när solen står i senit. Vet du vad det betyder? Nej. Att solen står rakt på himlen. Den gör det oftast vid ekvatorn. Det har jag lärt mig i skolan. Okej. Okay. Zebra, kan du, eller vad är det du sa? Mm. Zebra, senit och zink. Zandra. Zon. Ja, zon. Zoom också. Mm, zo. Zo. Zoolog. Zoologi. Zoologi, finns det? Mm. Jag lär honom djur. Jag vet vad haplologi är. Du vet vad det är? Haplologi. Haplologi? Haplologi. Habibi. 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 Haplologi, det är... Är du min habibi?
Om jag inte minns fel. Jag tror jag har rätt i det. Men, haplologi är det ljudet man gör emellan varje bokstav. När du kör transition till nästa bokstav. Fråga mig inte varför de har ett ord till det. Men typ om man säger typ... ja, vad ska man säga? Ja, det blir vilket ord som helst. Man kan ta typ, om man säger ni. Det ljudet jag gör emellan båda bokstäverna, det är själva haplologin. Haplologi av grekiska haplos enkel kallas förtelsen där två på varandra lika eller liknande ljud i ett ord sammanfaller till ett. Det kan inträffa vid stavelsekombinationer som är svåra att uttala, såsom i exempelvis orden narcissism och autenticitet. Ett exempel där haplologi har blivit det etablerade ordet är namnet på vetenskapen mineralogi, om mineral och logi. Som egentligen borde heta mineralologi. Ett litet skämt bland lingvigister är att utsätta ordet själv för haplologi och därmed uttala det för haplogi. Ah, det är därför haplologi borde egentligen sägas haplogi med haplologi. För det stavas ju haplologi. Ja. Men det borde med haplologi så sägs det haplogi. Aha. Så det är liksom det är precis som naturrutan så här, eller alltså det är såna så här roliga grejer där man bara kan ändra orden hela tiden. Man bara, naturrutan är alltså. Jag hade en produkt som heter naturrutan. Jag vet inte vad det var. Det var tv-program. TV-program. Mm. Nej, alltså vi hade produkter. Det var någon tub med något sånt. Jag vet inte, det är säkert så här träningskitten och det, jag vet inte fan. Det finns massa träningspulver och grejer man kan. Ja, jag har 89 fps. Jag har lite. Kan säga 20, 30, 23, 28, 18. Det går ner varje gång det hackar till i livestreamen liksom. Ja, 10. 11. Jag kan faktiskt göra det som det sista. Jag kan visa Minethal som det sista. Går ju härifrån. Jag måste starta också. Ska du åka dit med rail? Ja. Får jag följa med? Ja. Pojke lilla. Mm. Var är du någonstans? Vid railen här borta. Mm, okej, du är närmare än vad jag är. Här är de här. Fåret och kycklingen. Fåret och kycklingen. Åh, vad gött med inget lagg alls. Man blir så van med lagg att man tänker inte på det sen. 26 fps. Är det åt det hållet du ska? Jag kör på 60 FPS. 60. Ja, det är det här hållet du ska. Åh, vad gott det hade varit med mjuk bröd. Nu åkte du med, bara som en så här. Fast nu har vi ingen rain här nere. Nej. Marcus, fixa det! Ja, jag har inte kommit så långt, jag har ingen som hjälper mig, det. Jag har väntat på att du... Jag har gjort hela den här tunneln och bara... Tog du min vagn? Ja. Ge mig, jag hade bara två. Jag hade bara två, jag hade en. Eller jag har typ fem stycken hemma, men... Här, vänta, jag sätter ut den åt dig. Nu kan vi sticka till min djungel. Hoppi. Vänta, någon skriver så här. Tar ni pratar bra latin baklänges? Ni talar bra tarpin. Ja, det ska vara att ni talar bra latin. Ja. Okej.
Men eftersom dagens ungdom inte har lärt sig det svenska språket som det ska talas. Marcus, kolla kontakt med mig. Jag har gjort håller på med 90 IQ. Ja, jag gör det efter livestreamen. Jag kollar aldrig såna grejer. Jag kollar aldrig under tiden live. Där är någon som bygger en fontän. Som ser ut som någonting annat. Jag tror det är David som byggt den. Var helt random. Jag vet inte vad han tänkte där liksom. Ja, där ska det sitta en fontän va. Och så byggde han en fontän och bara... Åh vad gott, nu vill jag ha tekakor. Tekakor? Ja, Evelyn, om du vill ha mjukt bröd, köp tekaka. Davids gruva. Tummen upp för en rejält grym stream. Tack så mycket. Jag har försökt hålla mig vaken för er skull här. Jag är så himla trött, jag kommer typ somna under tiden vi kollar på Leo Stig. Den kommer typ heta Liv och Stick lite. Den är jättebra. Tänk att han aldrig har sett den. Ding, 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 här är väldigt mycket björk på Wood. Ding, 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 ding. Många björkar fick sätta livet till. Ding. Ja. Mycket björkar att sätta tänder. Säg kawaii med ordenrösten. Det är inte så kawaii att säga det med ordenrösten. Gör det. Kawaii! Det borde typ prata det... japanska med ordenrösten. Alltså, jag försökte göra den här... Vad heter den här? Här också. Alltså, är det David som du bygger sånt här lite här var? Ja. Alltså, några av er som spelar WoW kanske känner igen det här. Typ. Ni kanske säkert känner igen det. Andreas hade det som sms-signal, så jag försökte bara härma det en gång. Och det är tydligen från Bob. Jag hade ingen aning om det. Men jag tyckte det lät kul att jag kunde göra en röst. Och sen är det: jag vill inte ha det te, farbror. Jag vill inte ha det te, farbror. Jag vill inte ha min far ska tro att jag är vällös. Jag tänker just den meningen tänker jag först, det är såhär lite skådespelad bara för att det är kul. Ja, Murloc, just det. Lava. Alltså det är verkligen lava i slutet. I'm a mother lover. Nu kommer det snart ett rörljus här. Skynda dig, skynda dig, skynda dig. Ja, det var ett tag kvar. Säg mitt namn och ordning i rösten. Jag kan inte se, det är för grönt. Alla rules. Alla rules. Alla rules! Rules! Varför måste alla ha den gröna färgen? Kan man ändra färg i Twitch? Ja. Kan man. I så fall byt från den gröna färgen. Den skär så grovt i ögonen. Marcus ser så dåligt. Vi har Jenkins! My god! En glädje skrik med ånerösten. Jag har en kissekatt med ånerösten. Kan inte säga lite gullig mini D&D. Lite gullig mini D&D. Jag ska få dig att prata med den rösten varje dag nu. Ska du få mig att prata med den rösten nu? Säg mitt namn och så han bytt i grön, en jävel. Nej, ja. Ding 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 ding. Mina strumpor luktar gott. Kan du säga en originell låda? Odin! Det är en wolf! Hej! En wolf? En hund. Alla byter grön för att jävla som han. Nej! Men här är det någon som spammar. Hej då! Hej då, Mega Linus. Men, hej då, Bergholt. Det är alltid kul när man ser sen någon som spammar. Och så bara klickar man på så här. Oj, oh, tack, tack. Nej, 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 n
Ja, men jag var tvungen att springa efter min mind. I alla fall. Ja, det är så kul om man ser någon som har spammat. Alltså, man vet inte hur mycket de har spammat. Så klickar man på så här, liksom, att man ska kicka dem. Eller banna dem. Och sådana grejer. Och så bara ser man så här. Message deleted. Bara, pff, hela chatten. Man bara, oj. Hur mår du, Macy's? Jag tycker de nya minecart physics är det nya. Jag tycker det är positivt att man kan åka snabbt. Jag tycker det är positivt att man åker ut ur en ränna. Jag tycker det är godare att man behöver tänka på hur man bygger det. Men om det fortfarande går exakt så det är nu, så tycker jag det är bra. För då kan man bara sätta staket som liksom galler och så kommer man inte åka ut. Vilket är bra. Men jag tycker inte det är bra att man inte kan åka för backar i högsta hastighet. Det ser jag inte som någon mening alls, eftersom det är liksom... Vill man inte kunna göra ett gupp liksom? Är det inte det som är själva anledningen till den uppdateringen liksom? Att man kan åka i hackade spår, det är skitsamma. Jag kommer inte göra så ändå, så det gör liksom ingen riktigt skillnad. Men ja, det är lite synd att man kan göra det bara. Hej då Marcus Evelyn, hej då Robin 1-2000 dinnen. Say my name with order. De kommer ju såhär spela in det och ha det i sina intron såhär. Då kommer det vara såhär bara let's play with Gamer Pro Zero. Ja, uppförsbacken är fortfarande work in progress, ja. Jag hoppas det. Alltså allting är work in progress så sett, men... Marcus! Hej! Marcus! Hej! Marcus, hej! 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 Kolla vad jag har, kolla! Vad var du? Jag kan inte se everyone. Nej, jag ser inte att du är så långt från mig då. Här har i alla fall David byggt en liten rail-grej här. Ja, och sen är vi fram här. I svärdet! Och... Här är Minethal! Så här ser det ut när det är klart. Här nere tror jag det finns en spawner. Ja, det gör det. Ja, han har bara en monspawn. Han ska fungera. Jag vet inte om han kommer bygga någonting mer här inne. Det känns så. Han sa att det var officiellt färdigt. Eller? Ja, det är officiellt färdigt. Men det är liksom, liksom prone till att bli utbyggt. Säg stick din jävla morrösten. Stick din jävel! Vissa grejer är så här jobbiga att säga med den rösten. Aj! Det är väldigt mycket monster inne i nätet. Det kanske ni förstår eftersom det är så mycket... Så mycket svart yta om man säger så. Svart yta, jag menar... Kan du prata? Där är du. Det var meningen. Du stod mitt i, säger vi. Kanske var jättemycket med meningen, men det vet jag inte. Jag skulle tagit med mig mitt andra svärd. Jag tänkte, har han en enderkista här? Ja. Var? I mitten. För då har jag mitt bättre svärd. Det är inte rasist att säga svart. Svart är fortfarande en färg. Var någonstans? Här. Kom hit. Han har lite hemligt ställe där. Måste jag gå in i portalen eller? Nej, gå ju förbi bara. Och sen i hörnet här. Men gud, vad håller han på med? Du har så mycket erfarenhet om Avermedia. Jag tycker det lönar sig att skaffa en. Om du är okej med 30 bilder per sekund. Och om du vill spara mycket hårddiskutrymme, skulle jag ha sagt. Och en annan sak också är att den spelar in hela fönstret. Spelar du in konsol så är det perfekt. Men spelar du in Windows så måste du cropa bort Windows-grejerna. Om du inte kör i fullscreen. Vilket kan vara lite jobbigt ibland. Jag brukar ofta köra i fullscreen när jag använder den bara för att slippa det. Men alltså, den är jävligt bra i den och jag tycker den definitivt är värd pengarna om du behöver en sån.
gillar det här svärdet. Varför har ni hållit där? Så här ser i princip minnetal ut just nu. Jag kan gå upp här också. Här är det en gäng med... Min data kostar 18 kronor. Papp. Nej, Davids tron. Tror jag. Han tror på den här tronen, tror jag. Det går att streama med den också, ja. Den är fullt kompatibel med XSplit. Så vill du streama en annan skärm, till exempel om du vill streama din dator och en kompis dator, så kan den kompisen ha kopplat in sin eller kopplat in AV-median via HDMI till den datorn, och sen har den inkopplad via USB till din dator, och då kan du livestreama båda skärmarna samtidigt, till och med om du skulle vilja. Alltså, den tar ju i princip all CPU som, alltså, Fraps drar ju din CPU från datorn. Alltså, den segar ner datorn under tiden du spelar in, för att den är tvungen att processera de här framesen. Men AV-median gör inte det. Den tar minimala krafter på din dator. Så om du märker att du inte har något lag i Minecraft när du väl spelar på din dator normalt, fast du märker att du får väldigt mycket frame drops när du använder Fraps, då kommer den hjälpa väldigt mycket till det. Slår du mig precis med ögon, eller vad är det? Aj. Sluta slå mig inte. Speciellt när jag håller det i svärd. Du kan råka slå dig och bränna upp dig. Jag är också bränd på min, så... Ja, håll inte det då. Var det den du råkade döda henne med, väl? Nej, det var det här. Säkla då. Arna är inte bannad, jag tror inte det. Jag tror inte. Även om hon skulle vara, skulle hon gärna få komma in igen. Alltså, de flesta som är bannade får gärna komma in igen. Min dator har ju köpt 32 gig RAM. Det hjälper väldigt mycket med RAM ifall du redigerar. Kanske ska jag dra ut härifrån. Men vad är... Där är det hållet. Då gissar jag bara att ut är hit, va? Ja, där är portalen. Man kan inte gå här. Lite konstigt. Everything is awesome. Vänta, är du på väg därifrån nu? Everything is cool when you're part of it. Jag håller fortfarande på att utforska. Här är en steg. Jag vill gå upp där. Ja, jag tänkte gå ut på toppen. Alltså av toppen. Jag vet inte var du är. Jag är på toppen. Jaha, men då... Jag ser ett namn där nere. Okej. Han har lite flaggor här och var. Kretol är inte riktigt någonting att se. Alltså det är inte klart på långa vägar. Jag tror det är ett oavslutat projekt. Alltså han kommer inte... Jag tror inte han kommer göra klart ens. Kan du göra en video med vis hur man kopplar in det? Det är väldigt lätt att koppla in det. Jag tror du kan gissa ut dig själv faktiskt. Ja, man kan gå upp här. Bör man koppla HDMI med två skärmar? Vad menar du nu? Alltså du kör den via HDMI, en HDMI från din dator in i AV-median, och sen från AV-median kör du en HDMI till din skärm. Det är den som behövs. Var är du, Evelyn? Någonstans. Står du den här i mitten? Nej. Hej. Nej. Jag får flashbacks till när David jagade Danne. Nej. Jag tänkte ett tag på att börja spela in spel. Vilket program ska jag använda för att spela in och redigera med? Spela in skulle jag rekommendera Fraps. Det är det jag kan rekommendera mestadels. För det fungerar bäst för mig. Det finns tydligen andra som fungerar bättre. Och det fanns ett jag ville börja använda. Men det fungerar inte bra för mig. Det har så mycket funktioner, men det fungerar inte. Filformat fungerar inte.
Sen redigering, du tar vad du har. Jag vet, Sony Vegas kan ju vara ganska dyrt. Du, man kan alltid köra en trial på Sony Vegas och man kan alltid köra en trial på Adobe Premiere. Så om du planerar att testa dem så är det väldigt bra så sätt. Eller om du installerar om Windows varje gång efter du har använt det så kan du också ladda ner flera gånger. Är det värt att se det Lego Movie? Ja, definitivt. Den är skitbra. Det är fan en av de bästa filmerna jag har sett, fan. Ja, putt inte ner mig här, va? Du är ett monster. Nej, du sprang ju här. Det finns inte ett monster i närheten ens. Du är ett monster. Dödade den. Varför gömmer du den så fall? Jag dödade den. Nej, du är ett monster. Mm. Annika, ni kan cracka som ni Vegas. Det gör ingen skillnad. Fast jag tänker, om man inte vet riktigt hur man... Eller alltså det känns som om, är man inte teknisk nog eller liksom logisk nog kanske man ska säga, för att tänka ut vad man ska använda för program, då känns det inte riktigt som att man har kapaciteten än att liksom cracka ett program. Alltså då känns det inte som att man är så datakunnig än så länge. Crittle är den staden som har diagonala väggar. Alltså, eller vad ska man säga? Zigzagväggar. I så fall är det nog inte så mycket vete, tror jag inte. Evelyn är så busig, ja. Ska bara se henne i verkligheten. Är hon busig som fan? Busig. Hon busig. Jag är bussig. Du är bussig. Vad är man bussig är? Jag ska döda det här skelettet för att jag är så bussig. Jag har också köpt Sony Vegas. Alltså det är ju mitt jobb liksom. Det är självklart jag vill köpa Sony Vegas. Experience. Alltså självklart vet jag också att i princip alla crackar de här programmen. Det är bara det att jag är inte en sån som vill sitta och säga det i en livestream. Och bara, men gå och crack allting bara. Nej. Utan jag vill faktiskt att liksom, folk ändå ska förstå att man inte... Alltså, man hjälper ju företaget om du betalar. Du, så du kan göra ännu fler liksom. Bättre asgrymma. Ja, så att om vi faktiskt köper programmen så kommer ju de kunna göra bättre program i framtiden. Och vet om att det är intresse för att få programmet bättre. Var är vi på väg? Är Crittle den staden verkligen? Excuse me? Vad ska du göra så här nära mig? Jag vill bara vara nära dig. Var inte det? Nej. Den är inte staden med... Jaha, ni tänker på den nya staden. Men... Vad heter den andra? Det är Minithol. Ja, för mig det heter Crittle. Den andra. Ja. Jag tror inte mig egentligen, jag har med din ding. Har han bestämt ett namn till henne? Jag tycker crack är okej ifall man ska testa programmet. Jag ser allting som så här att det är okej att ladda ner hela spel och allting om man testar det. Och tycker man det är dåligt, då spelar man det bara inte. Och tycker du är bra, då köper man det. För då förtjänar de det. Ja, för då om du testar spelet, du är nöjd med varan och du har liksom, du vill köpa det. Det är så jag tänker med de flesta grejer. Så oftast är det liksom man laddar ner först och sen köper det oftast. Minecraft var inte en sån produkt dock, men jag vet att Notch tänker också på det sättet. Han vill också, han är också okej med att folk crackar ifall de bara ska testa liksom. Så för de flesta blir ju för lata för att köpa senare. Det är ju det att du tänker om, ja, jag har hela det onödigt att köpa nu. Det är det som är det som är synd liksom.
Nej, det finns så massa där med servern, så det är lite självklart att jag inte vet det som server. Norrbrinken. Och till den nya staden visar ett höinkast. Hata mig istället. Minecraft är definitivt värt pengarna. Skulle det här kosta 500 spänn skulle jag fortfarande tyckte att det var värt pengarna. Jag tycker det är okej att göra det. Men jag säger inte att det är lagligt. Dör de inte? Jag kommer inte döda dig så de är bara med händerna. Vänta, jag måste bara så. Nu är det 10. Jag gillar inte att bli slagen hand. Det gör så ont i mina käkar. Nej, det är inte lagligt att ladda ner Sony Vegas. Men jag, om jag skulle fått liksom välja lagarna så skulle jag helst vilja att det vore så att man fick ladda ner det för att testa det. Och sen om man gillar det, då köper man det. Gillar man det inte så använder man det inte. Bara. Det är precis som du testar skor i en skobutik. Liksom. Du testar skorna men du köper dem inte. Gillar de så köper de, gillar de inte så köper de inte. Liksom. Enda problemet med det är ju att det går att liksom... Åkte vi hit nu? Ja, det gjorde vi. Det var en annan. Vi åkte till fel stad! Jag sa ju att vi, här borta ligger min Jurassic Park-grej. Ja, här, vi åkte till Pelle. Jag det var därför det stod en skylt liksom. Jag bara, var är vi på väg ens? Staden där allt är gjort av workbenches. Kommer Evelyn streama imorgon? Jag vet inte. Oh, är det någon som är aktiv i den här staden? Nej. Kan jag loota lådorna? Nej. Det skulle vara gött att kunna det, men han är inte bannad. Så. Det var ju guld och allting. Jag vet, fast det var inte mycket guld ändå. Det var diamanter. Marcus. Det var 3 minuter kvar på streamen. Ja. Det var diamanter. Var det så? Ja, jag kanske gömde dem för dig. Ja, men. Marcus. Du gömde dem för mig för du tänkte sno den då. Nej, men jag tänkte så här, om jag fick så skulle jag vara första king liksom. Det är ändå ingen här. Jag huggde liksom ved från dem och grejer. De, jag tror det bara en enda person som bor. Nu kan ju en dam. Ja. Men är det här liksom... Ska man klä om sig så här 2 meters omrum? Du kan inte bli ledsen för att jag inte hatar dig. Marcus, kom upp hit. Jag hatar dig ifall du blir ledsen ifall jag inte nu hatar. Nu tycker jag att vi håller val här. Vem ska vara drottning över den här staden? Inte Evelyn. Evelyn, hörde jag. Jag hörde Evelyn. Inte ja. Evelyn. Vi hörde Evelyn. Ja, men jävla döva du är. Jag hörde namnet Evelyn. Jag menar, det är den där jag behöver. Så, nu bestämmer Evelyn att vi får ta alla diamanter. Nej! Vem är det ens? Det är Addaxon. Jag sitter och loggar in, annars så... Jag kan inte scrolla. 0. Varför kan jag... Jag har 9 där. Ja. Jag snodde en vagn som låg där. Ja. Jag trodde det var din. Okay, nej, jag har 2 så. På mig. Det var en vagn där förut. Hej, Marco. Okej, men klockan är 12. Om 1 minut. Så vi ska ta och börja avsluta. Men i alla fall, tack för att ni kollat och... Godnatt!
Vi hörs i nästa stream och ni får gärna kolla på reklamerna som kommer efteråt ifall ni vill hjälpa till. Men ni måste självklart inte. Så ja, vi hörs i nästa stream eller i nästa video. Roblox kommer ut imorgon. Hejdå. Så här då. Hejdå. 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 Hejdå.